Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag gör vi någonting som jag har gjort massor på min kanal som jag absolut älskar. Men det var en stund sen. Och det är dyrt versus billigt. Vi jämför på varsin halva utav ansiktet. Dyrt versus billigt smink. Och eran uppgift i den här videon innan den drar igång, innan ni spolar fram, att gissa vilken sida är den dyra sidan och vilken sida är den billiga sidan. Sminket är inte alltid jättedyrt eller jättebilligt, men det är alltid en skillnad. Så, det här är min högra sida och det här är min vänstra sida. Vilken sida tycker ni, eller tror ni, är den dyra versus den billiga? Kan ni gissa här nedanför i kommentarsfältet så blir jag jätteglad. Fuska inte, det är inget kul. Och sen tycker jag att vi definitivt hoppar in i den här videon. Jag hoppas att ni kommer tycka att det är lika kul som jag tycker att det är att spela in den här. Och för bövelens, glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Ha det så bra. Okej, låt oss hoppa in. Jag hoppas att ni har gissat nere i kommentarsfältet vilket ni tror är den billiga och vilken är den dyra sidan. På den dyra sidan som kommer att vara min högersida är Brow Freeze Brow Styling Wax. Och det här är det lite dyrare vaxet jag kommer att använda till mina bryn. Och på den billiga sidan så kommer jag använda Depend Brow Lift Illusion Styling Wax. Och Anastasia Beverly Hills var först på den här bollen med den här typen av vax i en liten pott. Och jag har älskat den, som ni ser med den här lilla burken. Så har jag använt otroligt mycket produkt. Alltså jag älskar det här vaxet ifrån Anastasia Beverly Hills. Men sedan Depend skickade hem den här till mig så är jag helt besatt. Den här släpps vecka 9 så den finns inte att köpa än. Kanske snart, jag vet inte riktigt när ni får den här videon. Och jag är så himla taggad. Så här kommer ni få se skillnaderna då på Anastasia Beverly Hills Brow Wax på den dyra sidan. Och Depends Brow Lift Illusion på den billiga sidan. Jag jobbar på samma sätt med en spoolie och trycker in i brynen, låter torka, formar. Den största skillnaden mellan de här två vaxerna är att jag tycker att Depends Styling Wax torkar ner lite mer så det blir lite mer av, den blir lite hårdare medan Anastasias lämnas lite som en vaxkonsistent hela dagen. Men båda sitter uppe jättebra, jag tycker om båda produkterna equally, men Depends är lite mer prisvärt så jag kan inte låta bli och älska Depends lite mer. Plus att jag har inget problem med att de blir lite hårdare, det är ingen som ska röra mina ögonbryn och det syns ju liksom inte. Innan vi går in med ögonmakeupen så tänkte jag att vi skulle prata om ett par ögonpatches. Och jag älskar ögonpatches så nu kommer jag bara kunna använda ett av varje då för att jag ska kunna jämföra. Men det här är de två som jag älskar jättemycket och jag tycker att de är lika bra och är lika återfuktande. Det ena är Milk Makeups Cooling Water Eye Patches och det andra är Beauty Axe Ultra Plumping Eye Patches. De ser lite annorlunda ut, de beter sig lite annorlunda men effekten efteråt är ungefär densamma. Jag skulle säga att Beauty Axe är lite mer återfuktande och mer liksom lite mer avsvällande om man är väldigt svullen under ögonen. Men båda ger mig ett jättefint resultat och jag använder mer än gärna båda de här. Så jag kommer att ta på mig en utav varje på ögonen här och nu. Och som ni ser så har de lite olika utföranden, lite olika form. Det här är mer av en klisterlapp liksom, Milk Makeup variant, medan det här är en traditionell typ sheetmaskig variant. Men jag tycker de båda equally match så jag tänker att de har vi på oss medan vi gör ögonskuggan. När det kommer till ögonskuggsbaser så tänker jag att jag har testat typ allting som går att jämföra. Men det är ingen hemlighet att Glossgloss har släppt en helt ny ögonskuggsbas som heter That Base. Som jag absolut älskar. Och jag tänkte att vi skulle sätta den på prov mot Anastasia Beverly Hills Eye Primer. Och det är båda jättebra primers. Och Anastasia Beverly Hills är väldigt ljus. Så jag kommer blanda den vita tillsammans med nummer 3 som är min favoritfärg i That Base på min complexion. Så det kommer jag att applicera på ögonen under mina ögonskuggor. Och den här typen av ögonskuggsbas är ju väldigt lika. Det handlar mycket om vad man föredrar, du vet hur mycket de ska torka ner och sådär. Jag tycker att Anastasia Beverly Hills är lite kladdigare än vad That Base är, vilket gör också att det kan vara lite svårare att blanda ut. Men låt oss applicera. Jag har ett stort problem med Anastasia och det är att den kommer bara en färg. Och jag vet att de släppte bara en färg för att de vill att det ska vara en väldigt ljus bas som får ögonskuggor att poppa. Köper det. That Base kommer bara hittills i 4 färger. Och det är samma princip där med ögonskuggsbaser, så den behöver inte matcha din hudton eller så. För tanken är att du ska lägga ögonskuggor över hela ögonskuggsbasen. Men jag tycker att en färg är lite snålt på Anastasias skala. För att man kan inte använda den till vardags om man inte gör väldigt så här cut-creasiga
looks typ om man har en mörkare complexion. Och då menar inte jag en speciellt mörk, utan att man bara har en hudton som är några nyanser mörkare än mig. Och det är ett ganska långt, eller det är ett ganska långt hopp mellan mig då och någon som är väldigt mycket mörkare att kunna använda den här. Formulamässigt så är de väldigt, väldigt lika och jag tycker väldigt mycket om båda. Idag tänkte jag göra ett litet sotat moment för att jag vet att ni älskar när jag har det. Det kommer också bli en helt matt look och jag kommer att använda på min dyra sida Urban Decay Naked Basics 2. Det här är en staple, det här är en helt fantastisk palett om man vill ha matta looks, ofta kalla, de här är ganska kalla slash neutrala och de är helt magnifika. Och jag kommer då att göra en sotning med de här paletterna idag. Och på min billiga sida så kommer jag använda superbilliga Makeup Mecca. Det här är deras Smoky. Och den här är Smoky Classy heter själva den här. De har Smoky i flera uppsättningar. Och den här är också så himla fin. Alltså verkligen. Så att jag tänker att vi ska jämföra de här idag och se om vi kan få en väldigt, väldigt lik look. Och vad kommer jag då att göra? Jo, jag kommer börja med att ta den absolut mörkaste skuggan i Naked Basic 2. Och jag kommer använda den näst mörkaste i Smoky. För att Naked Basic 2 har ingen svart i sig, men de mörkaste förutom den svarta är väldigt, väldigt likvärdiga. Jag kommer stampa den i ytterkanten ganska långt ner så att det blir en sotad bas i mitt yttre V. Sedan kommer jag att klappa på nästa färg som är mer neutralt brun och jobba det över denna. Klappa upp det mot ögonbrynet, men jag lämnar också utrymme ordentligt mellan ögonbrynet och ögonskuggan och bländar ut hela kalaset i ytterkant främst med en ljusare utav de här typ bruna, eller vad man ska kalla dem, gråbruna, grayish kanske. Och sedan kommer jag lägga den ljusaste färgen i båda paletterna på mitt ögonlock, så det kommer bli en matt sotning som jag absolut älskar. Och sen kommer vi avsluta med lite eyeliner sen, men det är nästa steg. Och det är otroligt effektfullt, det är en typ av sminkning som passar på precis alla ögonformer och det är väldigt, väldigt enkelt. Och där ser ni mina sotningar med de här två paletterna, alltså som ni ser så är det otroligt lite skillnad i färgskala. Det är lite, lite skillnader, men inte mycket. Det jag kan säga är att jag tycker att Urban Decay har bländat lite, lite finare i de ljusare färgerna, men jag gillar att Smoky har lite, lite mörkare färger, lite mer pigmenterade färger. Det är bara personlig preferens skulle jag säga, men jag tycker att de här är en jättetydlig dupe och ett jättebra alternativ om ni vill ha ett billigare alternativ till den här. Annars så är ju den här helt fantastisk ifrån Urban Decay. Jag är inte färdig riktigt med min ögonsminkning, utan jag tänker också att vi ska lägga en eyeliner som vi kommer sota in ihop här. Så det blir ingen vinge, utan jag kommer sota ihop det med den mörkaste färgen. Och på den billiga sidan så kommer jag använda Huda Beauty Life Liner Quick Easy, som är en av de absolut minsta eyelinerna jag någonsin har sett. Och jag kommer använda storfavoriten så fort man nämner Makeup Mecca, och det är deras Fine Line Liquid Waterproof Brush Eyeliner. Den är lite, lite, lite bredare, men ger samma intensa svarta, de går på jätte, jättefint båda två, och jag älskar hur de sitter under dagen. De är, det står att de är vattenfasta. Men jag skulle säga att de sitter igenom allting. Alltså de har inte smetat mig någonting någon gång som jag har använt båda av dem. Så låt mig visa hur de sitter på. Och där har vi då alltså en eyeliner. Och jag tycker som sagt att de här två är otroligt, otroligt lika. Jag tycker att det är ett riktigt bra budgetalternativ. Det jag ska säga är att om ni har väldigt, väldigt små ögon eller väldigt liten lock och vill ha en väldigt, väldigt tunn eyeliner, då är Huda Beauty överlägsen. Jag har aldrig använt en eyeliner som har en så liten och smal tipp som Huda Beauty har. Men båda är helt otroliga om ni vill ha en bra eyeliner. Nu har jag, det är jättesvårt att sätta på ett par fransar, alltså olika fransar på ögonen, så det kommer jag strunta i. Jag går och sätter på mig ett par fransar, tar av de här små eyepatchesarna och sen fortsätter vi med basen. Och det jag kan säga med de här eyepatchesarna är, jag tror kanske att ni kommer se det efteråt, man blir plumpad, återfuktad, och jag tycker att det är två stycken superbra alternativ om ni vill ha det till under era ögon. Nu springer jag sätter på resten och så fortsätter vi. Alltså jag älskar de här fransarna ifrån Your Lashes, jag tycker de är så fina. Jag vet inte hur många såna här par som jag köpte och använt, alltså sen de här släpptes. Jag tror att de släpptes för två somrar sen. Det är i alla fall Your Lashes och det är de blåa från sommarkollektionen. Jag kommer aldrig ihåg om det är juni, juli, augusti, whatever. De är så fina verkligen, speciellt till en sotning så här tycker jag. Låt oss fortsätta med våran bas!
Först och främst då har ni bett om att jag ska försöka dupa Kaja Red Carpet Prime nya concealer, tänkte jag säga. Nej, nya primer. Och det här är alltså... Den är sönder. Ah, you can switch this part out. Undrar om de har tänkt att man ska kunna köpa refills. Sorry, helt FYI. Jag ska trycka tillbaka den här igen, jag antar att det går. Tillåt mig att fortsätta dagen. Ni har bett mig att dupa Kaja Cosmetics Red Carpet Prime. Och för er som inte vet det här så är ju det här deras senaste släpp. Och den är så himla fin verkligen. Och jag tror att jag har lyckats. Låt oss ta reda på det. För att på den billiga sidan så tänkte jag att vi skulle använda en gammal favorit ifrån mig. Det här är Physicians Formula Spotlight Illuminating Primer. Det är ett liknande koncept. De är inte identiska på handen, men jag tror... när de kommer på ansiktet, att de kommer att vara riktigt, riktigt, riktigt lika. Så jag kommer ta ett pump av varje, på varje sida av mitt ansikte. Och så ska vi se om de är lika nog att kallas en dupe. We have a winner! Alltså de är löjligt lika på ansiktet. Jag skulle säga att Physicians Formula har ett uns, och då menar jag ett uns mer skimmer än vad Kaja har. Men det är inte stor skillnad alltså. Gud vad glad jag blir, det här är en jättebra dupp och den här har jag använt flera år. Alltså den här är inte ny, jag älskar den här. Om ni söker på den på kanalen så har ni sett mig använda den massor. Och jag tycker att de är jättefina. Så om ni har varit sugen på Kaja Cosmetics primer men tycker att den kostar lite mycket eller inte vill köpa Kaja whatever, så kan ni köpa Spotlighten. Med det sagt så tycker jag jättemycket om de här överlag. Och jag tycker att den här från Kaja är en av de bästa som de har släppt. Och alltså wow. Det är riktigt likt alltså. Det är riktigt likt, jag är så glad. På den dyra sidan när det kommer till foundation så ska jag försöka dupa Charlotte Tilbury's nyaste foundation, Beautiful Skin. Det är inte en billig foundation, jag har gjort ett fullt wear test på den här på min YouTube-kanal tidigare om ni vill se mer om den här. Men jag har swatchat och testat och försökt hitta någonting riktigt bra. Och jag tror att jag har hittat någonting som är väldigt, väldigt lik på huden mot Charlotte Tilbury's nya Beautiful Skin. Och det är också Physicians Formula. Och det här är deras Butter Believe It Foundation och Concealer. Och den här testade jag också på kanalen tidigare förra året. Och jag måste säga att jag tycker att de här är väldigt lika. Och jag kom på det när jag använde den här från Physicians Formula igår, att shit vad de här är lika. Jag har Charlotte Tilbury's i Neutral 1 och Neutral 3. Och Physicians Formula har jag i Fair to Light och light to medium. Så jag kommer nog blanda på båda sidorna för att få en bra färg. Och jag kommer att applicera dem med varsin beautyblender, så inte samma, utan det är bara precis samma svamp, det är bara till två stycken likadana. Och det är en svamp ifrån Makeup Store för övrigt, som är svintrevlig. Så den här Charlotte Tilbury foundationen har ju verkligen gått viralt och blivit jättepopulär. Och jag tycker att de är som sagt väldigt likvärdiga i både finish, hur den sitter, hur länge. Och vad heter det? Finish, hur länge den sitter och hur den ser ut på huden. Jag har inte testat dem sida vid sida över en hel dag, men jag skulle säga att de är väldigt, väldigt lika. Det slutade med att jag använder 3 neutral och den var väldigt lik Fair to Light från Physicians Formula. Så det var de jag gick på. Alltså ni kan inte säga till mig att ni inte tycker att de här ser otroligt lika ut på huden. Alltså verkligen en fenomenalt bra dupp. Det jag kan säga är... i konsistensen när du applicerar så är Physicians Formula lite mer rinnig än vad Charlotte Tilbury's är. Och det gör också, tror jag, att Charlotte Tilbury's kommer återfukta lite mer under dagen. Men finishmässigt så har jag väldigt svårt att tro att ni kommer att se någon skillnad. Och jag vet ju redan att jag älskar det från Physicians Formula. Det är 2 väldigt välanvända foundations hos mig. Och de är så fina. Tillåt mig att fortsätta med en ganska obvious dupe, och den här tror jag att många av er har hört. Under 2021 så släppte Tarte deras Shape Tape i Ultra Creamy, och Elf släppte också sin Camo Concealer i Hydrating. Och det är ganska tydligt att de här är gjorda för att vara en dupe på varandra. Jag hatar Elfs Camo Concealer och jag hatar Tarte Shape Tape, men de här återfuktarna är magiska. I Tarte Shape Tape's Ultra Creamy så har jag 22N, det är light neutral. Och i Elf's Hydrating har jag Fair Warm. Så det är inte säkert att det här blir en perfekt färgmatch. Det var liksom inte riktigt tänkt heller. Men formulamässigt så tror jag typ inte att du kommer märka skillnader på de här. De är otroligt lika. Lika högpigmenterade, lika återfuktande. Sitter fint under hela dagen.
Så himla bra. Och de kommer jag använda ganska sparsamt idag, men ändå på mitt ansikte. Och jag hoppas att ni ser hur otroligt lika de ser ut, både i finish, täckning etc. Det är lite svårt att avgöra när färgerna inte är riktigt, för att min Tarte Shape Tape där är ganska mycket mörkare än vad Elf är. Men jag tror ändå att ni får the gist, och jag kan säga det, handen på hjärtat, om någon applicerade den här på mig och jag inte visste vilken det var, då är jag inte säker på att jag skulle kunna avgöra, eller jag tror inte att jag skulle kunna avgöra vilken utav dem det var. De är identiska på alla sätt och vis. Nyligen så testade jag Laura Mercier's deras Secret Blurring Powder for Under Eyes i färg nummer 1. Och det slog mig hur mycket jag tyckte om den här och hur lik den är en produkt från Makeup Mecca. Och egentligen så är väl Makeup Mecca dupen, men jag har testat Makeup Mecca bra mycket tidigare. Det här är Silky Touch Lightning Powder. Det skulle kunna vara en dup för varandra redan från start, att det var tanken. Eller så försöker Makeup Mecca dupa Hourglass puder. Oavsett så är de här otroligt lika i underögonen, och jag tycker jättemycket om dem. Jag sätter inte mitt ansikte super mycket, men jag kommer att sätta lite under ögonen, det gillar jag att göra med de här två. Och de är väldigt väldigt lika. Lightning Finishing Powder till från Makeup Mecca kommer bara i en färg, och Laura Mercier kommer i två färger som är två translucent färger, men jag har då nummer 1 på den, och de är otroligt mjuka. Så jag kommer använda samma penslar eller samma typ av pensel, men två olika givetvis på de två ögonen. Jag kommer att använda en puderpuff till båda. Jag har varsin Linda Hallberg Cosmetics, eller LO Cosmetics puff, som jag älskar att sätta under ögonen med. Och det är inte samma på båda ögonen, utan jag kommer att använda varsin till varsin produkt. Okej, jag kanske hade lite fel. De är väldigt, väldigt lika. De är lika finmalda. Men jag tycker faktiskt att Makeup Meccas Silky Touch är lite mer lystergivande, medans Laura Mercier ser lite mer ut som hud liksom, inte skimrigt och ingenting så. Med det sagt så ser båda mina underögon fenomenala ut. Så oavsett vilket du bestämmer dig för, svinfina verkligen. Alltså verkligen så fina. Och det här kommer bli en så ny favorit hos mig. Jag märkte det direkt när jag testade den för första gången, hur mycket jag kommer att tycka om den. Jag gör klart mina underögon jättesnabbt. Jag kommer använda samma färg som jag hade uppe, även nere. Och sen fortsätter vi med ansiktet. Okej, alltså det här är så bra. Jag hoppas att det här fortsätter så bra som det har gjort hittills. Jag kan säga det, vanligtvis hade jag lagt bronzer nu, men jag har ett krämrouge och en puderbronzer, så jag kommer göra rouget innan bronzer. Spelar egentligen ingen jättestor roll, men jag ska dupa någonting som jag absolut älskar. Jag älskar båda de här produkterna. Jag är chockad över hur fint de sitter båda två på huden. För det första så är det från Nude Stix, det är deras Beach Babe Nudis Matte All Over Bronze Color. Och jag ska dupa den med inget mindre än de här Multitude Lip och Cheek Pen ifrån Berry M. Och de här är väldigt lika. Jag hoppas att jag hittar en färg, eller vad ska man säga, jag vet redan att det finns en färg som är väldigt lik, för det var så jag kom att tänka på det. Men det viktiga här är finishen. De är väldigt väldigt lika med finishen. De ger den här ganska lystriga. Alltså Nude Stix har en mer lystergivande blush som heter Bloom, om man vill ha mer glansiga kinder. Men den här är ändå krämig och härlig, ser väldigt mycket ut som hud. Passar perfekt också om man inte vill ha någon bas utan bara lite krämrouge. Och det gör också Multitude pennorna från Berry M. Och de här är, som ni ser, fyra stycken färger i en och samma. Så man snurrar helt enkelt av de här små stegen, och jag tycker det är supertrevligt. Man kan ha dem på både läpparna och på kinderna, och det kan man också med Nude Stix. Så jag kommer börja att applicera Nude Stix precis som de andra gångerna. Det här är som sagt Beach Babe, en färg som jag har använt otroligt mycket. Nu har jag ju använt de här pennorna från Berry M, så jag vet inte om det ligger i rätt storlek. Alla produkter jag har använt är länkade här nedanför, men jag använder de två nedre för att få samma färg som Beach Babe, och jag tycker att de är väldigt väldigt lika. Kanske inte identiska, men om ni ser på finishen, ska vi se här, så ser ni att det blir den här väldigt naturliga lystern i huden. Det blir inte superglansigt eller skimrigt på något vis. Och jag tycker att de här är så himla lika. Och Berry M kostar så lite pengar. Inte för att jag tycker att Nude Stixen är jättedyr, för man får väldigt mycket produkt, och om man använder samma dag in och dag ut så kommer man ju verkligen få nytta av det. Men jag gillar hela det här konceptet med de här fyra stegen liksom. Jag har varit lite sugen på att göra ett full face med Berry M. Om ni skulle vara sugna på det, så måste ni lämna en till kommentar här nere och berätta för mig vad ni tyckte om den idén.
Bronserna som vi ska jämföra idag är inget mindre än årsfavoriten för 2021, Glowish, alltså Huda Beautys underlinje Glowish, deras bronser. Jag har den i 02 medium och den ska vi jämföra med inget mindre än Light Bronzer ifrån Physicians Formula, deras Butter Bronzer. Och de här ser ut som att de skulle kunna vara väldigt, väldigt olika, men jag tror nämligen att det är väldigt, väldigt lika de här. Det är två jättefavoriter. Physicians Formula har varit min favorit, eller en av mina favoriter i väldigt, väldigt många år. Jag har gått igenom flera stycken sådana här kompakter. Det enda man får tänka på är att de här doftar ganska starkt av, du vet, såhär fake coconut typ. Och det är väldigt viktigt att komma ihåg att om man inte tycker om det så kommer man tycka om den. Det man kan göra är att man lämnar den öppen, kompakten, i typ ett, någonstans där det drar lite grann, typ ett fönster. Inte utomhus, det är inget bra bakteriemässigt, men i ett fönster eller så, så försvinner doften väldigt snabbt. Och Glowish är så bra. Jag ska visa er på båda sidorna. Med samma borste, fast två olika. Vad tycker ni? Håller ni med om att de är lika? Jag vet inte om jag tycker att de är lika identiska som till exempel rougen, ögonskuggan, basen. Men tillräckligt lika att jag definitivt ser dem som en dupe eller som en så. Jag tycker att de är riktigt, riktigt lätta att jobba med båda två. De ger en fin, naturlig lyster. Inget skimmer, inget glitter. Fin, naturlig lyster som verkligen tar fram all värme i ansiktet. Åh, känner mig så fin i de här bronserna. Jag tycker att de är riktigt, riktigt lika. Men alltså, Glowishen är så fin. Alltså, jag kan inte, båda är så fina. Alltså, absolut, men jag är helt kär i Glowishen. Jag tycker att den är så fin. Innan vi går in med highlighten så tänker jag att vi ska mista ansiktet lite grann. Och vi ska nämligen använda vi ska nämligen använda MAC Fix Plus Magic Radiance. Och den ska vi jämföra med Real Techniques senaste lilla sminksläpp faktiskt. Och det är deras Glow Finish Blend Extender. Så det här är båda två stycken formula som man behöver skaka för att få ihop liksom produkten. Och sen kommer jag spruta dem på halva sidorna, eller försöka i alla fall, och se om jag kan få i ordning på det. Men de här är otroligt lika. Jag älskar Fixplassen, men den har ganska mycket eteriska oljor i sig. Om man inte är världens fan av det, eller får bryter ut mycket av det och så, så kanske man ska hålla borta från den här. Men den här från Real Teknik är riktigt bra. Använt den otroligt mycket sedan jag testade den första gången, någon gång tidigt i år eller sent förra året. Tidigt i år borde det vara. Alltså jag skulle säga att de här är on point. Alltså de jobbar på lite olika sätt, men alltså båda är super, super mycket lyster. Får verkligen sminket att hålla längre. Och jag blir bara så fräsch i huden. Jag älskar de här två så himla mycket. Och jag tycker att de är extremt, extremt lika när man väl applicerar dem. Som highlighter ska vi försöka dupa Kaja Cosmetics Sydney Highlighter. Det här är återigen en av de bästa grejerna som Kaja någonsin har släppt tycker jag. Superfin formula, superfin glow, det kommer ni alldeles strax få se. Och jag tror att den här är väldigt, väldigt lik en annan favorit hos mig. Och det här är Makeup Mecca Illuminate Me Baked Highlighter. Och de är lite annorlunda i formulamässigt. Alltså de är fortfarande båda två bakade. Alltså det betyder att de är ihoptryckta på ett annat sätt. De är helt enkelt tillverkade på ett annat sätt än en vanlig pressad highlighter är. Båda har liksom som en domform och de här är jättefina. De ser inte så lika ut i pärnen, men jag tror nämligen, om jag får gissa, att de kommer vara väldigt, väldigt lika på ansiktet. Oavsett så är de väldigt fina. Jag hade tyvärr inte två stycken likadana rena penslar till highlighter, men de är väldigt, väldigt lika i applicering. Så låt oss börja. Det är definitivt inte en exakt dupe, jag är lite besviken om jag ska vara ärlig. Men Kaja Sydney, det är mer färgen som är skillnaden. Sydney är lite, lite ljusare än Illuminate Me. Den här är liksom lite, lite mer guldig. Med det sagt, formulamässigt om ni tittar är väldigt, väldigt likt. De har nästan inget glitter någon av dem, utan de har en fin sheen som blir, går att bygga upp väldigt mycket eller hålla ner väldigt mycket. Och de är jättefina båda två, så jag tycker båda två är jättefina alternativ. Men jag måste hålla med om att det här är nog den sämsta dupen hittills. Åh, vad svårt och vad ledsen det blir. För att allt kan inte vara perfekt i sån här video. That's why we are doing it. En del saker kan ju också kännas otroligt likt tills man men det kan kännas otroligt likt ända tills man sätter dem bredvid varandra. Men superfina nonetheless. Vanligtvis brukar jag inte ha mer läppar, men jag tänker att jag kör en övre läpp och en undre. Och sen när jag väl ska gå härifrån så kommer jag att smeta ihop det. Men det här är Glossiers. Nu ska vi se vad ni heter. Men det är i alla fall Hydrating Shine och Lip Color i Trench. Det här är alltså deras ultra lip. Och sen är det faktiskt Makeup Meccas, en av deras senaste släpp. Det är deras Lippy Pencil. Och den har jag i See Me. Jag hoppas att färgen är helt okej. Men jag kommer ta Trench här på överläppen. Och See Me på underläppen. Okej, nu har jag försökt att inte trycka ihop dem. Alltså de är väldigt lika. Alltså de är väldigt,
väldigt lika. Det här är en jättebra dupe. De kändes precis likadant. Det är olika format på dem. Alltså Makeup Mecca har ju mer den här pennan, men de här ultralipsen är ju mer som ett läppstift. Och de här, alltså jag älskar ultralipsen. Jag fick faktiskt alla de här färgerna när Glossier släppte de här, och jag använde dem så mycket. Men den här från Makeup Mecca är också jättefint. Nu kommer jag blanda ihop dem. Blev det ens någon skillnad? Jag tror fan inte det. Riktigt bra dupe. Det här är alltså, ja, vet fan, Lippy Pencil i See Me versus Ultra Lip i Trench. That is nice. Och det var alla saker vi skulle jämföra. Låt mig bara fixa till mitt hår, ta bort det här hårbandet lite. Och sen så ska ni få se hur hela makeupen blir. Och boom! Där har jag en frisyr. Tutorial på den där frisyren kommer på min Instagram om den inte redan finns. Det är så himla enkelt. Så det här är min dyrt versus billigt för den här gången. Några saker är helt spot on. Alltså, ni skulle inte märka skillnaden. Och en del saker är, de är riktigt bra båda två, men de är inte identiska. Som till exempel highlighten. Men ärligt talat, svårt att tro att någon kommer se skillnad på er om ni använder den billigare. Tack för att ni kikade på den här videon. Skriv gärna en till kommentar här nedanför. Hade ni rätt på er gissning? Säg jättegärna om det är något speciellt som ni vill se mer utav på kanalen. Så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!